Det finns två sätt där man kan vara friluftsfrämjande förskola. Och det ena sättet är ur och skur. Då är det en heldagsverksamhet och ur och skur genomsyrar förskolans hela arbete under hela veckan. Där vi är mycket utomhus och använder ute- och innerrummet i växelverkan och jobbar med utomhuspedagogik, upplevelsebaserat lärande och friluftsliv. Och det andra sättet är Skogsmulle förskolan, då man tar in pedagogiken några timmar under veckan i det vanliga schemat och som kan vara en komplement till den pedagogiken man arbetar med på den förskolan annars. Upplevelser tillsammans gör ju också att vi kopplar på alla olika sinnen, lukt, smak och känsel. Vi rör oss samtidigt, vilket också gör att det skapar flera spår i hjärnan som gör att vi lär oss på ett bättre sätt och det blir kunskaper som blir bestående.